Hejsan. Så jag fick en liten förfrågan om att prata om healing. Och det är ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat. Healing betyder olika saker för många. Healing för mig betyder att vara hel. Som en vis man en gång sa. Att det betyder hel, att det betyder balans, harmoni. Och det stämmer ju. När du är i balans, då är du hel, i frid. Och resultatet av att vara healad, kan man säga. Det finns många olika typer av healing. Det finns en hel värld av folk som säger att de utövar healing, att de praktiserar healing, att de är healers. Och det finns olika namn. Reiki healing till exempel, olika typer av massage, healing, kraniosakral terapi, ditten och datten. Allting strävar mot samma mål, tycker jag. Att hjälpa en person att hitta balans, helt enkelt. Det behöver inte vara en pretentiös grej att jag är en healer, jag ska fixa dig för det är något fel på dig och jag har kraften att sätta dig på plats och fixa dig. Det känns gammaldags. Att det blir en ego-grej liksom. Jag har Guds gåva, jag ska fixa dig. Det är en helig grej. Alltså, om du hör ordet helig, då är också det hel, eller hur? Hel och hållen. Balans i sig själv, balans inombords. Frisk och kry. Alla människor gör olika typer av healing, tycker jag. Hej! Ska vi som min lilla kompis här? Kom! Kolla vilka fina ögon. Det här är en healingkatt. Nu går dit. Så blir man lite vit och hårig efteråt. Jag tycker om dig. Ja, tillbaka till ämnet då. Vi utför healing när vi är närvarande. Låt säga att du är där för en vän som behöver dig. Ni behöver varandra. Så ni lyssnar på varandra och ger varandra space. Ni öppnar upp er för varandra och är sårbara inför varandra. Ger varandra råd och andas där. Då sker det healing. Man blir sedd på djupet. Och blir man sedd på djupet, alltså att någon är här med dig. Att när någon är här med dig, då tänker inte den på vad den ska göra i framtiden, eller den är inte fast i det förflutna, utan den är i upplevelsen med dig. Alltså hela personens fokus ligger i vad du vill dela till den. Då blir man sedd. Det är som universum är oändlig, men också så oändligt många bitar, men också en. Och då är det som att universumet i den individen möter universumet i den individen. Och tillsammans blir de hela. Det är jättefint. Så då kan vem som helst göra healing. Vi kan göra healing med mat. Att man lagar mat med kärlek. Att man lägger ner tid och energi och känslor i maten. Att det här gör jag för att jag tycker så mycket om
mig själv. Jag tycker så mycket om personerna som ska äta detta tillsammans med mig. Då har du lagat det med kärlek. Och då smakar det mycket bättre också. För allting vi vidrör har medvetande. Allting vi vidrör har en energi, en frekvens. Vi påverkar vår omgivning hela tiden. Och går vi i kärlek så att säga. Vi väljer det vackra i det vi gör, det vi skapar. Då kommer den här maten att fyllas med det. För många tror att det bara är den fysiska, tredimensionella världen. Liksom det hårda, det materiella. Som vi kan påverka genom att jag lyfter upp en kudde och kastar i världen. Då har jag påverkat den. Det är ju det fysiska. Och vi har ju så många olika dimensioner av det vi inte kan se, va? Och du kan också påverka dem. Till exempel dina känslor och dina tankar. Och din intention med någonting. Det är inte fysiskt. Än. Men vi har inte riktigt pratat så mycket om detta kanske i mainstream. Så att säga. Så vi har inte tänkt så mycket på kanske hur det sättet också påverkar oss. Jag såg först nu hur vatten, att det nu är äntligen vetenskapligt bevisat att vatten kan bära minne. Vad mer kan bära minne? Vad mer kan bli påverkat av det som är runt omkring? Och då har vi påverkan av olika energier. Vi kan påverka med harmoniska energier, balans. Eller negativa energier, disharmoni. Disease, alltså är sjukdom. På svenska vet jag inte om det funkar lika bra. Det är en sjukdom. Det är inte en frisk dom. Och en sjuk är ju någonting som inte är rätt. Det är sjukt. Och det är en dom. Judged. Så det är en icke-frisk bestämmelse. Vi har valt att detta inte är harmoniskt. This is motsatsen till harmoni då. Då när jag gör healing. Jag följer inget, ska man säga, koncept. Jag följer inte en bok, punkt och pricka. Jag gör jag. Och det är så jag vill leva. Och det är så jag önskar att många levde mer. Att vi levde mer av oss. Vår unika footprint i den här världen. Istället för att bara copy-paste vad någon annan gjorde. För då gör du vad den gjorde. Men vi kan inspireras av andra. Om vi tycker att det var spännande. Så skapar vi oss själva utifrån det. Men att vara öppensinnig och ibland kritisk. För om vi ska hitta kärnan och viljan och harmonin i oss. Det som får oss att känna balans. Då måste vi ju vara liksom i vår kärna. I vår unika kärna. Inte försöka härma någon annans unika kärna. Så i tidigare videoklipp så berättade jag hur när jag har utövat healing. Jag kallar det intuitiv healing. För det säger sig självt. Jag följer min intuition och öppnar mig för healing. Till den här personen eller till mig själv. Eller till båda samtidigt. När man gör healing så går du in i ett heligt space tillsammans med någon annan. Och där sker det healing för er båda. Det är intuition om balans från båda. Och när du gör healing för någon annan behöver du den andra personen för att få uttrycka och utföra ditt arbete. Du behöver motparten. Och den parten behöver dig. Så ni hjälper varandra
att uttrycka detta tillsammans. Som en dans. Och låt säga, om jag fokuserar på mina händer i intentionen av healing, känner jag som sagt hur det kan börja bli elektriskt. Det sticker, det blir varmt eller det blir kallt. Nu känner jag att det kommer faktiskt värme, ofta kyla. Jag är väldigt kall om händerna idag, så det kanske är skönt. Lite värme. Hur som haver. Man får ha tillit. Man får lita på att jag med min fria vilja väljer balans här med någon annan. Varför man använder händer är för att man kan använda hela kroppen. Man kan ju healing med ögonen liksom. Men om man gör det med händerna som vi är vana att arbeta med. Det är också kraftiga nervändningar här tror jag. Och som en ki-punkt som går här. Meridianer. Och här har vi, ska jag säga, väldigt lätt att få kontakt med och uttrycka de här typen av energier. Jag har inte dykit så djupt i det, men det känns rätt. Därför använder man händerna också. Och då känner jag i mina händer, jag får som ett vetande vart jag ska föra händerna. Och det är som att den ena handen, ofta den här handen, det liksom kan börja röra sig lite så här. Och typ skaka liksom. Så här. Så. Ibland så håller den på jättemycket så här, ganska länge. Och då kan jag få lite information om vad som sker. Eller så får jag ingen information alls. Men då är det bara viktigt för mig att vara som i ett meditativt stadie. Att jag är där. Jag tror också att när ditt medvetande ökar och du kan vara mer och mer närvarande. Mer och mer från hjärtat i kärnan av dig själv. Då tror jag att du har möjlighet att hjälpa folk att bli helade ännu starkare. Du blir inte lika lost i dig själv och grötig i huvudet. För är du lost i dig själv och grötig i huvudet så har man också svårt att vara närvarande. Och då är man inte så balanserad själv. Har man en väldigt närvarande och skön energi, ärlig energi, då blir ju folk också lugna runt en och tycker om en. Och en person som sprider glädje får ju andra att må bra. Och det är också healing. Vi har alla tillgång till den heliga kraften. Man ska säga the force. The force is within you. Men det är sant. Det är den universala kärleksenergin. Balansenergin. Och jag önskar verkligen att jag kunde berätta mer om vad det är, hur det fungerar. Men just nu så har jag bara väldigt mycket tillit till att det är rent, det är vackert och det är kärleksfullt, det är harmoniskt och det vill inget annat än väl. Och det älskar oss. Så det är den vi bjuder in. Och när jag då, låt säga, håller händerna över den här personens kropp och det går den här harmoniska energin genom mina händer till det är liksom en intelligens i denna energi. En intelligens utöver mitt eget vetande. Så den intelligensen går till de rätta ställena på den här kroppen i dess olika kroppar. Den fysiska, astrala, mentala, emotionella, alla möjliga. Och den hittar rätt. Och där det är disharmoni, låt säga att det är som en liten knut av information, då kommer den här energin dit och påminner den här knuten, den här informationsknuten om att bli harmonisk igen. Så det är inte som att den energin fixar
och löser upp allting. Utan det är liksom ett ge och få system där mottagaren tar emot. Det är som att man säger hallå här, hej, kom ihåg detta, kom ihåg balansen. För den personen har ju det inom sig också. Den personen är ju också gudomlig. Så egentligen är healing med att jag kommer här med en balansenergi som påminner partens kropp att också komma tillbaka till balans. För balans är starkare än obalans. Alltså vinner balansen, alltså vinner ljuset. Och vi lever ju också i en tid där möjligheten att nå nya höjder av kunskap, ljus, kärlek, harmoni är otroligt mycket mer tillåtet nu än förut. Och det är det som även kallas för det globala uppvaknandet på vår planet. Vi tillåts att vakna upp ur illusionen av dualitet. Vi kommer se mer enhetligt på saker och ting. Inte vi och dem tänk på samma sätt. Inte slåss för att överleva. Inte slåss för att få bort dem. Utan vi är smartare än så. Vi är klokare än så. Vishet växer. Och det behövs. Det är såklart fortfarande mycket ignorans. Men vi har många som kämpar nu för vår arts överlevnad, planetens överlevnad. Folk som inser vikten av att vi måste samarbeta och sluta tjafsa och bråka på sandlådenivå. Som vi har gjort väldigt länge. Det är dags för oss att växa upp. Och i och med det kommer vårt medvetande att utvecklas otroligt mycket. Och healing, det kommer vara något vi alla kommer kunna ansvara för. I styrka hos oss själva. Man kan göra healing på sig själv också. Som jag i tidigare videor även sagt. Självkärlek, viktigt. Prata med dig själv. Antingen att du säger åh jag älskar dig. Eller tänker åh fin du är idag. Mata dig själv med goodness. Men du kan även bjuda in denna energi. Att du fokuserar på olika delar av kroppen. Och är fullkomligt där. Du går liksom. Låt säga vi börjar med fötterna. Du är där. Och andas i fötterna. Du andas såklart här uppe. Men du fokuserar allting på fötterna. Och känner hur de börjar vibrera. Alla människor kan djupdyka i alla sina olika delar av kroppen. Göra sina olika delar av kroppen medvetna. Och så går du igenom hela. För det är precis som när jag berättade om att du ser och är närvarande med din vän. Men i det här så ser du och är närvarande med dina kroppsdelar. Hela denna byggnad. Hela detta tempel där du bor i. Och är närvarande i alla delar av den. Och det är jätteläkande. Och det är jättefint. Jag gäspar så mycket. Vi har typ inte kommit igång i dagen.
Det är skönt med närvaro. När det är rent. Och om man känner att det blir obekvämt. Vet du vad det är? Det är ditt ego unraveling. Det är kontrollen som släpper, som dör. Illusionen som faller. Det är ditt falska jag som krackelerar. Och det heliga kommer fram. Jag tänkte häromdagen, om du inte hade en kropp och du skulle vara framför en spegel, vad skulle du då se? Vad tror du? Hej Bianca. Hej baby. Hej älsklingen. Stor tjej. Trycker sig mellan kuddarna där. Bianca. Ja. Hej Bianca. Hej baby. Sötnos. Tack för att du tittar på den här videon. Du är älskad. Nu och för alltid.